men hej allihopa och välkomna tillbaka. Det här är en fredag morgon, den 31 mars är det väl 2023. Och jag har, idag har jag extra speciella gäster. Först har vi Matte som, ja, vi ser han med en mikrofon här. God morgon Matte. God morgon. Och vi har ju såklart stjärnan, Thomas Jutarnäve. Du är också välkommen såklart. Ja, supertack. Alltid uppskattat att få vara med i dina programteam. Tack själv. Och sen har vi ju här en gentleman vid namn Leif Ljungqvist. Vad jag har förstått, även kallad Skevamannen. Stämmer det? Det stämmer perfekt, jag ser det. Ja, det är jättetrevligt att, jättekul och trevligt att du ville vara med här. Ja, allt trevligt. Vi ska prata lite om, när jag säger Palmemordet så ska vi väl egentligen prata om saker runt omkring. Som den här senaste dokumentären på SVT som heter 30 sekunder. Jag såg den igår igen för att uppdatera minnet lite grann. Och jag har ju följt de olika utredningarna och dokumentärerna om Palmemordet. Men här har vi ju en person som faktiskt satt i en bil när det skedde. Har du lust att berätta kort inledningsvis, Leif, hur det kom sig först och främst att du ens körde på Sveavägen just vid den här tiden? Var kom du ifrån och var skulle du? Och så kommer vi väl in på det längre fram, vad du såg och vad du anser om den här tv-serien 30 sekunder. Ja, det är ju så. Jag har ju varit egen företagare i många, många herrans år. Så jag hade ett golv- och väggföretag i Vallentuna. Där jag byggde upp en anläggning som varit rätt bra. Sen på den kvällen, och jag hade rätt mycket kvällsarbeten för att jag bytte golv på kontor och så vidare när folk inte var där. Och det var väldigt uppskattat därför att vi tog ut möbler och så bytte golvmaterial och det syntes bara att det var bytt. Men klockan 11 på kvällen var vi färdiga på det jobbet på Narvavägen 12. Och då kom jag ut till bilen, det lyste lampan på telefonen där och då ringde jag hem och frågade vad hon ville, frugan. Då sa hon bara om jag skulle hämta mina grabbar som kom med fjällbussen till Citykyrkan in i centrum. Och det är klart jag gör det, sa jag. Så vi satt oss där och körde Narvavägen ner till Strandvägen. Strandvägen till Hamngatan, Hamngatan till Vasagatan över torget där borta och så upp till Wallingatan, vilket var baksidan på Citykyrkan. Och där fanns det inga parkeringsplatser. Det var fullt överallt för folk satt i bilarna och väntade på bussen. Då tog jag till Janne som är Jan Andersson som var med mig i bilen där. Att vi tar en extra vända ut och kommer tillbaka sen. Då kör vi runt kvarteret där och kommer då ner för Drottninggårdsbacken. Och vid hörnet Drottninggatan, Adolf Fredrik Kyrkogata, där stannar jag till. Och frågar en kvinna som jag känner, hon heter Mildred, frågade henne då, när kommer bussen? Ja, den skulle vara här nu, sa hon. Och då tittade jag på klockan. Och klockan var då 23.15. Sen så kör vi ut då mot Sveavägen. Vi får lite kort stopp där vid signalerna och så svänger vi höger, alltså söderut på Sveavägen. Och några meter in eller så där 20 meter in på kvarteret så smäller det en våldsam kraftig smäll alltså. Och jag kan sticka emellan med det, men det är ju sanslöst att man går ut och säger tiden 23 och 21 för Palmemordet, då var han död flera minuter innan. För klockan måste ha varit 23.15 och så ett par minuter till det är 17. Senast 23.18, då sköt Palme ihjäl alltså. 23.18. Och det är också då är ett samstämmigt vittne som tar ut pengar från bankomaten. Där det står på kvittot 23.18. Det är märkligt, men det tycks inte gå in att det var faktiskt fel på beräkningen tiden där. Så Skandiamannen var på kontoret då. Så att jag ger honom ett alibi här som är helt vattentätt. Att han har inte med mordet att göra. Mer än att han var där och försökte assistera sen efteråt. Men okej, jag kör fram till ljussignalerna vid Tunnelgatan Sveavägen. Då står de på rött. Och när de slår om på grönt, då smäller skott nummer två.
pang, pang, utan det är pang och sen långt uppehåll. Och sen så vill då, det är då jag uppfattar då och tittar till vänster, då jag ser den här mördaren stå kvar och titta på Lisbeth. Och jag ringer då och säger, det är mord på Sveavägen. Det är en känd röst. Man skulle nästan ha stimpengar för det. Men det, som sagt, det är mord på Sveavägen. Och när jag så svänger jag runt där mot mordplatsen och jag befinner mig mitt i korsningen och då står Christer Pettersson kvar på platsen. Ja, just det. Jag sa det. Christer Pettersson kvar på platsen. Och jag ser att han är ungefär i samma längd som jag. 180, 185, kanske 90. Och han har en klädsel som han är barhuvad, vilket jag ringde in till polisen då när de satte på han en mössa i vissa sammanhang. Då ringde jag in till polisen och sa, för helsen, ta av grabben mössan, för han hade ingen mössa på sig, va? Sen hade han en mörkblå täckjacka, modell 70-tal ungefär. Den fick jag in förfrågan då i rättegången, vad har du gjort av din blåa täckjacka, säger åklagaren till Christer. Den brann upp tvättmaskinen, sa han. Ja, det har han alltså då medgivit att han hade en blå täckjacka, så det är ju täckt. Och sen hade han mörka byxor som var något korta i steget. För jag såg hans kraftiga anklar markerade mot den snön som fanns kvar i gränden. Och han hade lågskor. Det märkliga är det att lampan ovanför mordplatsen var släckt. Och när tv sen senare på natten gör ett reportage, då lyser den lampan. Det där är ett hokus pokus någonstans. Några korta frågor emellan bara, Leif. Så vi... Ja. Ge tittarna en möjlighet att ta in Matte och Thomas sen. Men när du kommer där med bilen, jag köper det med 2318, därför att Stig Engström, som han hette, va, han har ju själv nämnt det här med att tiden stod fel. Så han, och även om han stämplar ut 23:19, så tar det lite tid att gå bort till Tunnelgatan också. Så att han kan inte ha varit där 18 i alla fall. Det är helt omöjligt, som du säger. Men när du sitter i bilen där och du hör skott ett och du ser du skott två. Hör. Du hör jag den. Står jag alltså i mitten, filen, andra bil i mitten. Va? Så att då var vi på väg och skulle köra rakt fram, men då smällde skottet. Så att jag såg inte skottet, men det var ju lika kraftig smäll igen. Men jag sa det till Janne, konstiga smällar de har den här årstiden. Finns väl ingenting att fira nu, sa jag. Nej, det är klart att det var ju kraftigt. Så det hänger ihop då med att man kan ha tyckt att det har varit smällare. Många diskuterar det här, vilket vapen det var. Det behöver vi för sent gå in på nu, för det var en pistol och någon sköt. Men... Nej, revolver. Ja, nej, jag säger pistol och revolver. Det där går fram och tillbaka. Okay. Men jag menar, när du står där och ser... Är du 100% säker på att du kände till Christer Pettersson så bra så du kunde se att det var han redan då? Eller är det... Nej, det kom först när jag fick se en filmupptagning som tv hade gjort på Christer Pettersson när han sprang iväg i Sollentuna. Och vet du, det är kroppsspråket som gör att jag är säker på att det är han. Det vet ju varje människa att man har ju, speciellt de som har ett avvikande kroppsspråk, då vet man ju direkt vilken som kommer, va? Jag har varit med om det flera gånger, men som jag fick en fråga utav en Thomas tidigare, som om du kunde känna igen varje människa som kommer på kroppsspråket. Nej, det kan jag inte göra, sa jag. Utan den som har avvikande kroppsspråk, den känner man igen. Och han var ju, som jag sa, det första förhör när polisen kom till firman då på lördagen där, är att han älgade in i gränden. Det var ett speciellt rörelseschema som jag sa åt. Så att det är det som gör att jag känner igen honom. Om vi då går in... Ja, om vi då går in på det, när man ser Christer Persson rent generellt, så hade han ju, vad jag vet, aldrig mössa. Jag har aldrig sett han med mössa, tror jag.
Hans kalufs ser man väl varenda gång han går omkring där med sina flaskor och grejer. Ja, just det, just det. Men jag tänker på det innan vi släpper in några frågor till Matte, men stämmer det, om jag har förstått den här tv-serien rätt då, så vill de få det till, och din vän Jan då vill få det till att ni, när ni har kommit fram, då har Christer Pettersson kommit från den här, det här varuintaget där han brukar stå och dela och köpa och ha sig. De menar på att han kom precis lite efteråt, så att mördaren har hunnit springa in i gränden när Christer kommer. Det är det de vill få det till. Är det det din vän också håller med om? Är ni lite osams just om den bilden, eller? Det är nämligen så att vi har ganska avvikande synpunkter, Jan och jag. Jan sa det till mig, håll ett öga på han där som springer in i porten där borta, sa han. För han måste ha sett en hel del. Men jag var ju koncentrerad på att köra, ringa, och sen var jag koncentrerad helt och hållet på gärningsmannen. Så att det finns ju ingen som har avlöst mördaren och kommit dit efteråt. Definitivt inte. Så den saken är säker. Utan den som var där, det var han som var gärningsmannen. Så att det råder ingen tvekan om. Så du menar att det finns ingen tid från skotten du hör, från att en person skulle ha kommit från varuintaget, gått förbi det här vittnet Anders som står i dörrintaget eller dörrposten, och sen fram där du ser den. Det finns inte tid till det, utan det är gärningsmannen du anser att du ser. Jajamän, till 100%. Han står ju där och tittar, och så går han runt och kollar lite grann. Och sen, ingen speciell brådska har han heller. Lugn och kul, men med har man fått lite råhypnol och lite sprit, va? Då är man ju ganska så drogad, och kan man ju också göra sådana barbariska gärningar. Det var ju så de amerikanska soldaterna var dopade i Vietnam för att göra sådana ruskiga saker de gjorde. Så att han var nöjd. Sen vet man ju inte hur minnet har varit för han, om han nu var drogad och gjorde det här. Men ingen tvekan om att han stod på platsen, och ingen annan har kommit in och avlöst honom på platsen. Den saken är säker. Då går vi till Matte då, för nu är jag väldigt intresserad på vad du har för frågor till Leif Matte om det här. För vi har ju försökt hitta, eller inte vi ska säga, men alla möjliga kanaler och alla möjliga författare till och med har ju försökt hitta möjligheten till att det här är helt andra personer som har avlagt skotten, och att Christer Pettersson redan var hemma i Rotebro, eller att han såg på pendeltåget, eller att han kom senare, som nu 30 sekunder dokumentären säger. Så fritt spelrum till dig, Matte. Vad vill du säga om vad du tror och eller fråga Leif? Ja, tack. Jag har några frågor här som jag tänkte ställa. Leif har ju nästan svarat på den ena. Men den ena frågan var i vart fall så här, att när du körde ut på Sveavägen, var smällen lika hög som när du stod vid rödlyset? Och det var det som var intressant för mig, om, för man brukar ha ett ljudminne någorlunda om man känner igen saker, typ en tryckluftsborr eller en tuta eller en siren eller så. Och det var därför jag tänkte fråga om du kunde bedöma om det verkligen var en lika kraftig smäll, eller om den var kraftigare när du stod vid rödlyserna. Om du kommer ihåg det. Vet du, jag har ju ingen inbyggd decibelmätare. Så det kan inte jag avgöra. Men jag tycker det var kraftiga smällar båda två. Men hur mycket de varierar och så vidare. Det är klart att jag är väl något närmare då när jag kommer fram till signalerna. Men ekot och väggarna, det ekar ju hela stan. Va? Så att, inte hela stan, men det var kraftiga smällar i alla fall. Jag kan inte bedöma för de olika samman. Hade du fönsterrutorna nervevade någonting, eller? Nej, det var de inte. De var stängda. Och då tänkte jag fråga, vad tror du är skälet till att det vittnet Delsborn som satt i taxin framför dig och Morelius som satt inne på Tunnelgatan säger att de hörde två smällar med rödlyserna, men du och din vän Jan bara hörde ett skott där. Har du någon tanke eller någon idé om det? Nej, jag vet ju bara vad jag har varit med om. Jag har varit på platsen. Jag har hört två smällar. En var i början efter utfarten på Adolf Fredriks kyrkogata. Och nästa smäll kom när vi stod vid ljuset. Hur många sekunder kan det vara? Går det att spekulera i från skott 1 till skott 2?
fem sekunder kanske. Någonting sånt. Det är ju väldigt svårt att Ja, uppskatta. Men exakt. jag körde ju kvarteret där, stannade och då small det. Då var det när jag slog om till grönt. Då. Det är ett kort mellanrum i alla fall. Det är ingen halv minut liksom. Nej, det är det inte. Det är det inte. Jag har en fråga där, så jag tänkte på LAC-bandet som är väl berömt om man säger så. Så har jag fått fram en svag röst som säger de sköt honom precis innan du säger det är mord på Sveavägen. Och Björkman har i sitt förhör, det vill säga killen som hoppar in i Dekorima där, han har sagt att när han såg tre personer i värnen som svängde runt. Och det verkar ju aningen märkligt där. Det är lite småsaker. Är det något, kan du och din vän på grund av att det sprang mycket personer åt alla håll att trott att det var två personer eller något sånt? Ja, alltså det var ju Björkman som avlägsnade sig därifrån. Sen var det ju här inte så förfärligt mycket folk ute. Utan det var de här tre kvar. Christer, Lisbeth och så Olof. Det var de som var kvar där när efter skottet, skotten hade gått. Men förlåt, jag bara ett tillägg där till Mattes fråga. Den här Anders, är det han som, vad är det han heter i efternamn som hoppar in i dörren? Björkman. Om han bara är några meter bakom när skott ett går, då ser ju, då är det ju fyra personer tills han hoppar in i dörrposten, eller hur? Som syns alltså. Anders, skytten, Olof och Lisbeth. Mm. Ja, ja, just det. För jag läste någonstans i ett förhör, en polis hade upptagit att du hade i ögonvrån sett att någon hade avlägsnat sig uppåt mot Kungsgatan springande. Det var en polis som hade gjort en sammanställning och det, och där fanns det med. Vad har du för tankar om det? Ja, du, jag vet inte om man ska tro på andeväsen eller någon ljuskedja. Men jag har sett något grått försvinna upp mot Kungsgatan. Men jag kan inte bestämma vad det är för någonting. Faktiskt inte. Nej. Det är ju så, det är självklart att om det är personer på platsen och det skjuts, då springer ju alla, allt vad man orkar åt alla håll och kanter. Ja, oh, det gör man, vet du. Men det var liksom inte så mycket folk ute, vet du. Så det är rätt märkligt. Det som folk glömmer också när jag har pratat med folk om det här, det är att ingen av er, ni vittnen som var där, ingen av er, om jag säger så här, visste ju om vad som skulle hända en millisekund innan första skottet. Hjärnan har ju reagerat från skott ett och då vet man inte vad som har hänt. Sen kommer skott två, då vet man inte vad som har hänt. Man ser det man ser och sen kommer minnesbilderna dagarna efter. Precis, precis. Och det är därför jag tycker... Ja, förlåt, det är därför jag tycker om att höra det du berättar, Leif, därför att Du har ju tankar som är precis från då, direkt efter, och sen har de hängt kvar, så att säga. Ja, för jag, vet du, det är konstigt, men det går ju inte in i huvudet. För jag ska ta grabbarna vid Citykyrkan där, så sa jag åt dem det. Ta reda på skidorna själv, sa jag. För jag tror att Palme är skjuten. Och ändå har jag sett honom rinna, ligga i sitt blod där. Det går liksom inte in. Det är som du säger, man mognar. Och då kommer de här bilderna fram mera klart. Jag har varit på hypnos två gånger också för det här, vet du. Och ja, det är så mycket. Men den här 30 sekunder, vet du, det ger jag inte 5 öre för. För att det bara mördaren där, en lång rock som fladdrar och så vidare. Han hade ingen lång rock. Utan han hade en vanlig täckjacka som slutade vid midjan. Och blå täckjacka, så att det... Det är mycket som är fel där. Vad var det mer jag tänkte på som de hade galet? Ja, ja, de hade bedömt mig på fel ställen vissa tillfällen. Men det är så här, nu halkar vi från det hela. Men så säger åklagaren då att det är ingen som har sett Skandiamannen eller på platsen där. Jag har ju sett Skandiamannen när han springer in i gränden. Och hans signalement har ju blandats ihop. Han hade ju keps och lång rock och sån handväskan. Ja, det är mycket som är konstigt.
Ja, men det där är intressant. Det där är intressant, Leif. Förlåt. Det där tycker jag är jätteintressant. För jag har ju sett den där serien med Robert Gustafsson, Skandiamannen. Och här har jag en fråga som ingen har kunnat svara på ännu så länge. Förlåt, Matte. Du får komma in sen igen. Ja, det är okej. Okay. När du berättar, Leif, så kommer det väldigt spännande tankar i mig. Och det är ju det att om den här Anders har hoppat in i dörrposten, som jag kallar då, och gömmer sig där, för han är rädd. Han ser någon som går fram där, pang, skjuter. Du kommer med bilen och hör andra skottet och tittar och ser allt det här. Då måste ju den här Anders vittnet ha sett. Antingen har han ju sett Christer Pettersson komma efteråt och gå förbi honom, så som 30 sekunder säger. Eller så måste han sett Skandiamannen komma också, om han stod kvar där. Så hur länge stod han kvar där, och har han sagt att han har sett en eller två personer komma? Det vill säga både Christer och Skandiamannen, eller bara Skandiamannen. Det måste ju Anders kunna svara på, hur många det var. Ja, man tycker det. Han var ju bara någon meter bakom, va? Men han vart nog chockad av smällen där, så att han bara drog iväg åt andra hållet. Och fort gick det för honom. Det var Janne då som såg honom där. Sen inte släppa en blicken på honom, för han måste ha sett en hel del. Men han vart då så chockad, och jag vet inte hur många öl han hade druckit, va? Men han var väl inte helt nykter. Vet du, det var så pass mörkt, va? Mm. Det enda ljuset vi hade där, det var ju då ljuset utifrån Sveavägen, och så dekorimarampen lyste, men lampan över själva mordplatsen var släckt. Och det, vad gör man när en sån där smäll kommer? Man koncentrerar sig inte på att se någonting, utan man flyr bara. Man flyr från platsen. Och jag tror inte att han har sett så förfärligt mycket vilken typ av mördare det var. Det tror så jag. Han stod inte kvar så länge där i alla fall, den här Anders. Han sprang iväg sen. Direkt vid smällen så sprang han iväg. Får jag ställa en fråga? Du, jag har pratat ganska många gånger live, och jag har gjort, jag vet inte, det är 4 intervjuer jag har gjort med dig. Ja. Någonting sånt. Ja. Jag tänker på en sak, när man tittar på den här filmen 30 sekunder. De vill ju få dig till att det finns några sekunder som du inte ser någonting på överhuvudtaget. Det är bilar som kör förbi. De vill ju påstå att det finns en annan mördare än Christer Pettersson. Kan det vara så att medan du ska svänga till vänster, när du hör andra skottet, så tar det en liten stund innan du överhuvudtaget kan svänga till vänster, för det är en bil som står framför dig. Och sen är det en bil som kör förbi är på vänster sida. Kan det vara så, jag tänker min vildaste fantasi, jag bara tänker högt här, skulle det kunna vara så att det är en kille som sticker fram från Dekorimahörnet inne på Tunnelgatan, när bilen kör förbi, och på något sätt en kille som du inte ser, som skjuter andra skottet, för ingen har ju sett egentligen, ingen har ju sett Christer Pettersson skjuta, men däremot säger du och att Christer Pettersson är på plats bakom Lisbeth. Och detta stämmer ju egentligen överens med Lindenborg Östlin. Hon berättar ju också i programmet 30 sekunder att Christer Pettersson, han stack därifrån som en avlöning. Fort som bara den. Han har inte skjutit Christer, säger Lillemor, men han ville komma bort ifrån plats, och han stod där. Ingen har ju sett Christer Pettersson skjuta, men du har ju sett honom stå på plats. Kan det vara så? Alltså, jag bara tänker i min vildaste fantasi. Kan det vara så att under tiden du svänger runt, kan det finnas en annan person som har skjutit, men Christer kan stå på plats? Det är ju det de vill visa på i 30 sekunder. Vad säger de det? Jag säger bara det att jag har en väldigt god uppsikt över den här platsen. Mm. Därför att min bil är väsentligt mycket högre än de andra bilarna. Du vet, en Chevrolet Suburban, va? Mm. Den kliver man ju upp i, och de andra kryper man ner i. Så att det blir en väldig skillnad på höjd på bilar. Det var klar sikt hela vägen. Men det är klart att visst är jag lite upptagen med att ringa. Men jag släpper ju inte, jag släpper ju inte kontakten med det som visas på trottoaren där. Utan nej, det finns inte en chans att någon annan skulle kunna avlösa där. Alltså, inte en enda chans. För han står där, och det är han som har gjort det. Det är gärningsmannen jag ser och ingen annan, tillsammans med Lisbeth Olof. Absolut. Får jag fråga nästa fråga som jag inte har frågat dig tidigare innan?
Ser du ett vapen i handen, en pistol eller revolver i handen på den som står framför dig, Christer Pettersson? Jag har inte sett något vapen. Okej, då kommer nästa fråga automatiskt. Det är inte kritik mot dig. Kan det finnas en möjlighet att Christer har stått på plats, men att man har skjutit honom framifrån istället? För jag har varit nere och gjort undersökningar nere i tunnelbanestationen. Där finns ett galler. Mm. Finns det en möjlighet? Christer står där, säger du. Det litar jag på. Det är ingenting att snacka om. Jag har också en annan bekant, en länspolismästare, som har gett mig samma grej, fast lite längre ifrån. Men om vi säger att där står en person bakom gallret och skjuter Palme därifrån. Eller att man skjuter honom framifrån på ett annat ställe. Bakom pelaren? Kan vara så. Till exempel bakom pelaren eller liknande och gömt sig där. Då skulle det kunna vara skuggan du ser det kan där. Det kan vi komma till. Mm. För du säger det här med den här gråa. Det är något grått som springer ut mot Kungsgatan. Kan det vara så? Ja, jag säger bara att som sveper upp det. Alltså det. Hur? Jag vet inte om man ska vara spiritist i det sammanhanget. Nej. Eller om det är någon. Men det kan vara en ljusreflex också. Att det är någon som har svängt upp. Och på det viset fått en ljuskägla gå på fasaden där. Mm. Men. Jag tycker det känns konstigt med det där, för jag har sett det, men jag vill inte gå vidare och utveckla det på något sätt. Jag har ju varit där och tittat. Jag har varit där och tittat på alla vinklar. Mm. Nej, men vet du det? Han tog ju Palme på axeln. Mm. Och du har sett det också. Och sköt honom på en halv meter eller något väldigt, väldigt nära ifrån, bakifrån, rakt ut genom aorta och hela kräven, sköt jag av hela ryggraden på honom. Så att det, nej, det finns en chans. Det är han som har gjort det, utan gärningsmannen som jag såg. Alltså. Du har sett gärningsmannen, absolut. Det tror jag på. Att du har, men det kan man inte dela på. men i hovrätten säger de ju också att det är ingen som har sett Christer. Lisbeth säger att hon har inte sett Christer skjuta, men hon har ju sett Christer efteråt. Det är, ja, för hon går ju framåt. Hon kan inte se någonting. Hon har ju också ryggen emot då. Ja. Och sen är det så också att om man pratar om revolver eller pistol, det är så att jag pratar med Tage Tuvheden, han menar på, och även Claes Hedberg, att det är en kaliber 22 istället för Magnum 357 som har visats i tv så många gånger. Och det finns ju massor, sen finns det någon som säger att det är teatermord. Och så finns det då, alltså det finns ju massor med teorier. Men du har ju varit på plats, du är en av få som har varit på plats, Leif. Och, ja, som lever fortfarande. Du har varit på, varför tror du att 30 sekunder vill få det till att du inte har sett kanske 3-4 sekunder när det går förbi en bil på andra sidan och då vill placera en dekorimaman där? Varför tror du att de gör så? Ja, de ska väl ha en åsikt om också. De får ju ha sina åsikter. Men jag är ju övertygad om att det är gärningsmannen som står kvar på platsen när jag ser honom. Jag ser honom klädd, han barhuvad och så vidare. Det är ingen som helst tvekan på det. Mm. Och vad var det? Ja, sen har du hovrätten och de andra där, va? Han var ju fälld i tingsrätten, det får vi inte glömma. Rent mänskligt så är det ju han som har gjort det. Och Lisbeth har pekat ut honom och så vidare. Och sen så, vad var det? Jag skulle säga, jag vågade inte uttala mig så mycket i rätten som jag borde ha gjort. För då skulle man ju tagit upp det här. Därför att jag levde under hot. Och det var ju Christer Pettersson, sambo och Astrid Thorén som hotade mig. Och det är inte kul att bli hotad när man är fyrbarnspappa och bor ute på landet Vallentuna. Och känna sig att man måste sätta ut varningsapparater och spänna snubbeltråd och snöskyffel som ramlar om kull. Mm. Det är så mycket, man fick släcka lampan i sovrummet innan man gick in och... Det var inte roligt att leva med. Så familjen låg på övervåningen och själv så låg jag nere på bottenvåningen. Mm. Och när man gick ut från företaget så hade man med sig en barkspade, nyvässad, gick runt bilen innan man gick in i bilen för att vara säker på att det inte fanns något där. Så det var inte roligt. Visserligen kom polisen förbi, visade
tidpunkter på både bostaden och utanför firman. Men nej, det vill man inte. Och är det så att man är hotad då? Jag vet inte om man får förtiga. Man ska ju inte förtiga någonting, säger man ju på eden där. Men jag tordes ju inte provocera. För då hade man kanske åkt på en bläcka. Eller avräckan. För hämnden är ljus, sa de ju. Och det var ju hela gänget där med Sollentunas pojkar i bakgrunden. Du fick ju telefonsamtal. Du fick ju hot på telefon. Men Christer Pettersson hotade aldrig det. Utan du menar på att han gick omvägar via någon han kände som ringde upp dig och hotade dig med att du inte skulle peka ut Christer Pettersson i tingsrätten? Jag vet inte om Christer Pettersson har bett Astrid att ringa mig. Utan det är väl de då som följer sin kompis på avstånd och så där, den där skeva mannen ska vi tysta, va? Och så ringer de upp till mig och säger att hämnden är ljuv. Och vad de vrålar sen i bakgrunden, det kan jag inte återge verbalt, för det är hemska grejer. Då. Matte, du vet ju mycket om att bli hotad och många andra. Men det som jag vill säga till dig som en spontan kommentar först, Leif, det är att det jag hör från dig som jag inte hört från många andra, det är att du säger vad du minns och du säger det du inte minns och det du inte har sett. Och det är inte många som har gjort det. Du säger, det här har jag sett, det här kan jag stå för. Det där vet jag inte, för jag var inte där. Eller då har jag inte kommit och då hade jag och så vidare. Och det är faktiskt, tycker jag, en bra kredd till det. För det är inte många som svarar som du gör. Jag tar det, jag suger åt med det som du säger. Jag tycker det är trevligt att folk upplever mig som ärlig. Det är det jag menar. Ja, just det. Sen har ju en kille då, Olle Torge, har du hört talas om honom? Nej, men det har säkert Thomas och Matte kanske. Nej, jag har intervjuat honom. Två gånger. Och han och jag har ju skrivit en bok tillsammans där min berättelse är med. Men han är ju vapenexpert. Han är utredare, 30 års erfarenhet som förhörsledare och så vidare. Han har utrett flera mord och vi är kompisar, han och jag, vi har blivit det. Men trevlig kille. Lite stressad, va? Men ja, det vet du. Ja, då. Han kan redogöra för en hel del när det gäller vapensidan. Jag har några fler spännande frågor, men vi går till Matte först. Du hade någon fråga kvar, va, Matte? Ja, jag har väl lite småfrågor här. För en del handlar om ambulansen sen men jag tänkte hoppa in på LAC-bandet här som är min specialitet som jag har fått fram eller många uppskattat. Jag kan berätta i alla fall att det hörs ju då så att säga att en person säger jag håller på och ringer och en person svarar det är bra. Och då utgår jag ifrån att det är du som säger jag håller på och ringer för att det kommer fram en kille och pratar med just. Stämmer, han kom fram vid sidan av bilen där, då hade jag rutan nere där. Jag för mig att han hade glasögon, det är det enda jag minns. Det stämmer, att det har jag sagt till honom, det stämmer. Vi kom en veckaklocka där. Ja, vad bra, toppen där. Han kom bakifrån bilen från det hållet eller kom han framifrån eller kom från sidan? Tror att du kommer jag vet inte var han kom. Han bara stod vid fönstret plötsligt när jag tittade upp där. Vet du, jag satt ju i bilen och väntade på att polisen skulle svara. Va? Ja. Så från uppringningen där så gick det 1 minut och 20 sekunder och polisen svarade inte. Det var ju nästan en evighet i ett sånt sammanhang. Hade de svarat direkt så kunde de ha tagit den på Malmskillnadsgatan direkt. Men det gick inte. Utan jag satt kvar där. Sen så gick jag ur bilen. Och så gick jag fram till den här kvinnan som var upprörd. Minst sagt upprörd. Sen tog jag henne på axeln och så sa jag, varför sköt han för, sa jag frun. Och det visste inte jag vem hon var. Jag tyckte jag kände igen henne, men man kunde inte placera henne där mitt på natten på Kungsgatan i ett mord. Men i vilket fall som helst så kom ju, om vi ska ta den resan nu och säga, då kommer Söderström till platsen. Så kommer han fram till mig och så frågar han mig, är det någon här som har sett någonting av vad som har skett?
Då sa jag det, snälla konstapeln, ta hand om hustrun här för att hon är svårt chockad. I första hand, sa jag. Ja, då får vi gå och sätta oss i bilen och notera, säger han till Lisbeth. Vilket inte vi visste då att det var Lisbeth. Då, nej nej, jag ska stanna hos min make, sa hon. Ja, men då måste jag be få namnet på er make. Olof Palme, säger hon. Ja, vad var det ni sa? Jo, ja, det är min make Olof Palme. Då vände han det på klacken direkt, Söderström, och gick till bilen för att rapportera. Och sen var de fick man ju till hur de här höll på med kroppen. Och sen så såg jag av en händelse att det kom en ambulans uppifrån Kungsgatan. Och jag ut i mitt i gatan och vissla och stoppa, fick in den där till kanten och så hoppade de ur där och försökte frigöra luftvägar och sånt. Men de insåg ju det ganska snabbt att det fanns ingenting att göra där. Så att de lastade in honom i ambulansen. Och då precis när de ska åka iväg, då står Lisbeth och bultar på ambulans. Jag måste få följa med, säger hon. Ja, då hoppar jag fram och så tog jag och ryckte upp dörren där och så. Då sa jag det, grabbar, hustru måste ju följa med, sa jag. Och dra järnet nu, för nu är det brådis, va? Men då var han ju död för länge sedan, jag på att säga. Men då kom hon med i alla fall, så jag slapp köra henne till sjukhuset. För det hade jag fått göra annars. När du är där vid ambulansen, du har alltså gått ur din bil, du pratar med folk. Är du 100% säker, med tanke på media och tidningar, du har ju säkert sett Lisbeth Palme någon gång innan det här, du har ju säkert sett Olof Palme på tv eller vad som helst. Är du 100% säker på att det var Lisbeth Palme och det skulle inte kunna vara någon annan kvinna än just exakt Lisbeth Palme? Jag kan inte föreställa mig att det skulle vara någon annan. Det finns inte möjlighet. För det är det jag har sett. Jag har ju sett henne där och pratat med henne och nej, det ska inte kunna vara någon annan. Men hur säker det är? Man kan ju göra som Claes Hedberg säger, att det är typ teatermord. Och då kan man ju sminka upp och ställa till folk hur som helst för att få dem att likna någonting. Men nog tycker jag att det var Lisbeth som var på platsen. Då är nästa fråga. Det där är, det är märkligt, vet du, men ja, det finns ju så mycket idéer. Jag har ju bästa tänkbara kontakt med Claes Hedberg. Vi är kompisar verkligen, han och jag. Men det gillade ju inte Palmegruppen när jag sa att jag känner Claes Hedberg. Det var han som gjorde att jag kom in på Sveb-TV och gjorde en intervju där som polisen tände på. Det var ett extra förhör, va? Men, så är det. Då är nästa fråga också. Du pratar om, det är en ambulans som är på plats som du vinkar in. Har du sett två ambulanser på plats? Inte samtidigt. Nej, så den ena sticker och den andra kommer. Nej, det var en ambulans. När de hade lastat och kört iväg, då dröjer vi någon minut till. Då kommer en ambulans upp i tunnelgatan från Norra Bantorget. Nästa fråga. Har du sett ansiktet på Olof Palme när han ligger där? Anna Hage har ju pratat om att hon blev hotad efteråt också av någon, så att hon inte skulle berätta vad hon hade sett. Inte skulle vara Palme? Ja. Nej, men jag sa inte att det inte skulle vara Palme, men har du sett ansiktet på den personen som ligger? Ja, jag har sett näsan som profil. Det var ju ganska skumt då. Det är just den här, han hade ju en väldigt karaktäristisk näsa. Ja. Men då är det den du känner igen. Ja, det är mest det. Det var ju blodigt ändå och så var det ju mörkt. Ja, det. Va? Ja. Sen har jag en fråga till som vi har pratat om många gånger. Hur långt in på Tunnelgatan ser jag dig? Och du säger att det är Christer Pettersson, han springer in på Tunnelgatan. När tappar du kontakten med Christer Pettersson och hans... Strax innan baracken. Okej, och du säger ju själv att det är mörkt där, eller hur? Nej, det är väldigt ljust på den sidan, för det är på vänstersidan han springer in. Mm. Och där har du ju Dekorimas ljusrampa. Just och den kastar ju ner ljuset väldigt mycket uppifrån. Så att det var hyggligt ljust. Det var ju till och med som man såg snön på backen och sådär. Och såg hans anklar. Och, ja, det var ganska tydligt att se där. Men alltså, sen när jag kommer runt hörnet och försvinner ju det. Men då är han ungefär vid baracken.
Hur långt till ser du Christer Pettersson springa in bakom barackarna och upp mot Tunnelgatans trappor upp till Malmskillnadsgatan? Det ser inte jag. Jag ser bara något att han försvinner till barackerna ungefär. Sen ser inte jag mer utav honom. Okay. Så egentligen skulle man kunna formulera det som så att Christer Pettersson skulle kunna ha sprungit in till vänster på gatan precis efter barackerna istället för att springa upp för trapporna. Det är bara en spekulation i och för sig. Mm, det får det vara, men jag vet ju ingenting om det. Nej. Jag bara tänker högt. Ja, men jag kan inte yttra mig om det som jag inte har sett, va? Ja, där får man komma till nästa vittne. Det är ju, där är det Jeppsson som tar över och ser någon springa på trappan. Precis. Mm. Men, jag pratade med Jeppsson på plats också, Lars Jeppsson. Och jag ska ju prata med honom. Vi har ju ett kaffemöte vi ska ha inom kort, jag och Lars också. Han säger ju själv, och jag har gjort en utredning med honom, med vittne, med Dan Hörning från på den Palmemordet. Jag gjorde upp ett antal bilder för honom där jag visade honom både Christer Pettersson och jag visade Skandiamannen. Och så visade jag upp alla andra som på något sätt hade varit upptagna i utredningen. Det tar alltså, du säger ju själv, vad jag tror är att kan vara så också att Lars Jeppsson har kommit lite senare. Så att den som har skjutit mot Olof Palme, det ser kanske inte Jeppsson. Jeppsson ser kanske momentet efter. När någon annan kommer upp för trapporna. Genom att han säger att det där är inte Christer Pettersson som springer upp för trapporna. Utan det liknar mer antingen en... Det är två personer han pekar ut. Och sen blir han helt övertygad när han visar bilderna igen. Den person han pekar ut egentligen, det är mestadels Skandiamannen som springer för trapporna. Och det kan ju också innebära att Christer Pettersson kan ha sprungit in före, innan Lars Jeppsson hinner på plats och ställa sig bakom barackerna längre ner. Och då finns det möjlighet att någon har sprungit till vänster efter barackerna längre ner. Och det stämmer ju med Engströms tid när han kom. Att han kom precis, lite precis. Därför att då ser, och då kan du ju ha rätt helt och hållet att Christer Pettersson springer in och sen kommer Lars Jeppsson efteråt. Han kanske kommer efteråt. Men att Lars Jeppsson hör skotten och han kanske hör skotten innan han kommer fram. Jag ska prata med Lars om det här också. Så jag har en fråga till där till dig, Leif. Just för jag tycker det som jag har missat med många andra kanaler, det är de här följdfrågorna som jag tycker är extremt spännande. Du går ur bilen. Du går fram, du pratar alltså med Lisbeth. Du ser vad som händer där. Under vilket tidsperspektiv är det här att du pratar med folk tills den första ambulansen kommer? Du ser att de bär in honom i ambulansen. De åker iväg. Sen kommer en andra ambulans. Den öppnar inte upp då, den lastar inte in honom. Står den bara kvar och åker iväg? Vad ser du de här minuterna från att du går ur bilen tills att du sen vid något tillfälle går in i bilen och åker iväg igen? Vad händer den tiden du står på gatan? Ja, jag satt ju bilen 1 minut och 20 sekunder enligt vad man kan läsa ut av elobandet där. Och sen så gick jag till Lisbeth och kom Söderström. Söderström kanske kom 3-4 minuter efter någonting sånt. Och sen så var ju då stoppa ambulansen där och få fram dem och de, ja, vad var det för tidsperspektiv vi pratar om? Vi kan ta 20, kan du ta, det måste man kunna läsa upp på. Jag menar inte exakt tiden igen, jag menar inte tiden så, utan jag menar bara du står och ser det här hända och ambulansen åker iväg. Du ser att den första ambulansen åker iväg och du ser den andra komma. Ja. Och vad gör den andra ambulansen där? Står den bara där ett tag och sen åker den också? Han bara stannar till lite grann och sen drar den vidare sen. Och då kommer det mer och mer poliser eller vad händer? Vad ser du efter det? Ja, det då har väl, kan vi se,
Ja, jag vet inte om exakt poliserna kom innan de fick in kroppen eller hur det var. Men det, fyra poliser sprang in i alla fall till höger sida om baracken. Då har vi pratat om, Thomas och jag, att det kan vara något tokigt med det här. För Jeppsson har ju sett någonting annat. Men till höger om baracken sprang poliserna in. Och Engström sprang på vänster sida om baracken. Om de kan ha blandats ihop. Men om vi ska fortsätta på det vi var nu då. Då gick jag och pratade med Hasse Johansson, taxichauffören framför. Han sa det, hur i helsan ska jag kunna köra i natt, men efter det här traumat, sa han. Det, nej, det är klart, sa jag. Sen så sa jag åt Janne att nu drar vi, sa jag, för att det kommer en förfärlig massa folk här nu som är journalister och annat. Vi drar, sa jag. Så vi gick och satt oss i bilen och sen så kom det fram en polis då till oss och sa, är det någon av er som har sett någonting utav det här? Ja, sa jag, det räcker, vi ska åka hem nu, sa jag. Vi har skickat iväg Sveriges statsminister i ambulans till sjukhuset. Ja, vad då det? Ja, det är Olof Palme som jag skickat iväg med ambulans. Då tappade han fattningen. Han skulle ju ha tagit oss direkt till Bergsgatan för förhör, va? Men då hade jag missat mina grabbar, så att det var inte bra. Men ja, så vad var det? Vi åkte därifrån, sen åkte vi förbi där en gång till på vägen hem. Och sedan hade det blivit lite, en liten, liten avspärrning. Men det var bra liten den, med tanke på att det skulle hela Stockholm ha stängt egentligen. Men det är sådär. Ja, får jag fråga dig, Leif, vi har pratat många gånger om det som har hänt i både tingsrätt och hovrätt. Jag tänker mig, hur kände dig när du var i tingsrätten? Kändes det som att både åklagare och domstol litade på det du berättade? Ja, de försökte ju ställa frågor och kolla upp vilken man var, man trovärdig eller inte. Så att de hade nog koll på mig, det tror jag. Men jag har aldrig uppgett någonting som jag inte själv varit med om och sett. Nej, det förstår jag. Men om vi jämför med hovrätten sen. För att i hovrätten frikänner man ju Christer Pettersson. Hur kände dig? Att, hade du samma förtroende från både åklagare och domstol i hovrätten? Nej, hovrätten var sjuk. Okay. Jag vill påstå, jag skulle vilja påstå, men jag har hört i alla fall ifrån en mycket, mycket närstående människa till Palme. Han ansåg det att hovrätten var jävig. Men det är ju rätt svårt att kunna bevisa, va? Men sen var hon nog lite hatisk mot socialdemokratin överhuvudtaget. Madame Blom där som satt som ordförande. Och jag vart ju chockad när han vart frisläppt, men då fick jag ju nästa överfallslarm som jag fick av riksåklagaren för att känna mig lite lugnare. Jag hade ju en sån där apparat med mig som jag kunde trycka på knappen. Men jag tyckte det var förfärligt. Det var förfärligt. Jag tror ju faktiskt på Pelle Svenssons teorier. Motiv och allting det där. Pelle var ju på väg, vet du, men nu dog han ju. Han var ju på väg och skulle stämma staten för att 50 miljoner. Bombmannen, får jag fråga dig. Va? Skulle motivet vara att bombmannen hade gett uppdrag till Christer Pettersson enligt... Eller? Ja, visst. Får jag fråga dig sen? Kommer nästa snabba fråga här? Jag måste ställa snabba frågor idag. Vi känner varandra, Leif. Så att vi, ja, vi gör väl det. när det här ärendet går till högsta domstolen för att eventuellt ta upp målet igen. Ja. Har högsta domstolen kontaktat dig innan de talar om för omvärlden att vi tänker inte ge någon resning i det här fallet? Inte ett ord alltså, utan det, jag fattar inte varför man inte går till en resningsansökan när det har kommit till så mycket grejer som de försökte presentera för hovrätten. Att det och den och så vidare. Jag tror det var 26 personer som hade kommit till efteråt. Jag minns inte hur det var. Men det var en statsminister
som blev mördad. Och så har vi då högsta domstolen i Sverige och de ger 17 i att ta emot en resningsansökan. Jag tycker det är botten. Jag tycker det är botten alltså. Ja. Matte, du har väl, du hade någon fler fråga du också va Matte? Släpp in dig också. Ja, släpp in Matte. Ja, jag har till Leif här några väldigt enkla frågor här. Som sagt, med det gällde med tidsperspektivet där. Som om vi summerar det så 23-18 så faller skotten och det vet vi via bankomatkvitton. Och sedan så tar det 3-4 minuter innan polisen kommer och sedan kanske ytterligare en minut tills ambulansen kommer. Ja, stämmer. Och då har vi en tid på ungefär 23:22 till 23:23 som händelseförloppet har skett från skotten, polisen kommer och ambulansen är på plats. Det är den tiden. Och då tänkte jag fråga dig enkelt, när ambulansen kom så parkade de så vitt jag förstod på övergångsstället, eller jag kanske har fel där, kommer du ihåg det, var de parkade någonstans? Ja, de stod utanför min bil då vid till körbanan där, va? Så jag stod ju på övergångsstället också. Men den där korsningen har de gjort om sen det hände. Just det. Jag vet inte om de har breddat den och flyttat på refuger och så vidare. Mm. Så att det är en annan korsning idag än vad det var då. Precis, det var inte det jag var ute efter där. Så jag tänkte man skulle kunna försöka rita upp ett bra scenario. Och då är min sista fråga med ambulansen den här. När de drar iväg, slår de på sirenerna och blåljusen så det tjuter, eller åkte de bara utan sirener? Ja, jag har inget minne utan varken blåljus eller sirener på den bilen. Det har jag inte. Mycket märkligt. Utan de bara åkte iväg där. Ja, det var nog ganska långt. Det var ju glest trafik och det var lite folk ute. Men nu börjar ju folk komma då när det här har hänt och så vidare. Men du vet allting som händer. Allting som händer från skotten till att du gör svängen. Till att du tar upp din gamla Motorola eller vad du hade för något. Och ringer och går ur bilen. Och står där och ser allt. Det är ju mycket under, alltså det är en stor chock och mycket som händer under jäkligt kort tid, eller hur? Ja, det är oerhört mycket. Och det mesta blir ju sådana sekundtagningar med blicken och det. Men det sitter kvar på näthinnan. Ja, exakt. Det gör det. Och så säger man då att Lisbeth Palme skulle inte kunna peka ut honom. Han står och tittar på henne. Hon måste ju, ja, det är bara det är inte klokt. Det är inte klokt så här gott. Det är stor skandal är det. Får jag fråga, hur många minuter står du totalt på plats nere vid Tunnelgatan, Sveavägen? 10 minuter kanske. 10 minuter. Jag vet inte. Men då kommer nästa fråga. Ser du Skandiamannen komma tillbaka efter att han har sprungit in i gränden? Ser du honom komma tillbaka? Nej, det ser jag inte. Inte vad jag kan minnas. Okej. Okay. Nej. Utan han sprang ner där på vänster sida och han sprang alltså efter att poliserna hade sprungit in, för han skulle väl springa ikapp dem och eventuellt ge något signalement hur de var klädda och så vidare. Han hade väl fått någon uppgift av någon, Lisbeth Palme kanske, jag vet inte. Får jag fråga också, ser du Lars Jeppsson efteråt? Jag vet inte vilka gubbar det var så där. Nej, ingen vet ju vid det tillfället visste ju ingen vem ingen var ju. Nej, men jag vill bara om det är någon minnesbild överhuvudtaget att du har sett Lars Jeppsson. Nej, det var inte någon minnesbild. Jag fäste mig inte speciellt vid någon person. Åkte du dit igen, Leif, dagarna efter och la blommor eller titta på folk som stod där? Eller när var du där nästa gång i ditt liv, precis vid den platsen? Det var väl någon vecka kanske. Det var något sånt. Jag åkte ju förbi precis när vi skulle åka hem. Sen tog jag en extra vända förbi mot platsen med grabbarna i bilen. Men visst, jag måste ju ha varit där och tittat. Det måste jag ha varit så. Jo då.
Det stämmer nog. Men jag tänker mig innan det blev aktuellt med Christer Pettersson, för det tog väl lite tid, eller hur, Thomas och Matte? Ja, när kom han in i bilden? Absolut. Då när du fick höra talas om det här då med 33-åringen och du såg bilden i tidningen på någon helt annan som du inte kan ha tyckt att du kände igen då. Visste du om namnet i ditt huvud att det var Christer Pettersson? Eller det kommer senare när du ser han på tv eller på bild, Christer Pettersson. Så du har kommer senare, ja. Kommer senare, ja. Så under hela den här perioden när du hörde talas om PKK-spåret och 33-åringen och allt det där, då hade du ingen reflektion över det, utan då visste du bara vad du hade sett, tills du sen senare ser, det där är Christer Pettersson, det var ju han jag såg där, så det kommer lite senare. Aha. Sådär. Okej. Okay. Hur lång tid tog det innan du kunde konkretisera att det var Christer Pettersson? Men vad tar du en gång till? Hur lång tid tog det innan du kunde förstå att det var Christer Pettersson du hade sett? Hur lång tid har det tagit att komma fram till det beslutet? Ja, jag vet inte vilket datum de sände den där filmsekvensen på tv. Men jag for upp ur stolen hemma och vrålade till min fru. Det är ju han, sa jag. Det här var pang, det var en explosion. Så att, ja... Jag vet inte vilken dag de sände det där, faktiskt. Nej, det spelar ingen roll vilken dag det var, men reaktion var så där. Din reaktion var chockartad när du såg att det där var han jag såg. Ja, precis. Precis. Okay. Matte? Så att, ja, jag tänkte... Ursäkta, jag tänkte ställa fråga här med ambulansen. Den ena ambulansen som är på platsen åker iväg och sen efter en minut så kommer den andra ambulansen ner från Norra Bantorget. Kommer du ihåg hur många minuter den ambulansen stannar på platsen? Han bara svängde till där, stannade, bromsade in och sen åkte han direkt. Och de hade inga blåljus eller någonting på eller sirener, kommer du ihåg det? Och de hade sirener på när de kom, det vet jag. Strålande. De kom upp där och de hade nog blåljus också på, ja, för de var ju på utryckning. Och jag tror ju att de här killarna som körde första ambulansen, de var nog ganska införsådda med att det här är ingen brådska, för han är stendöd. Jag vet inte vad de har insett, det ska inte jag bry mig om, men jag minns inte att de drog iväg med sirener och blåljus. Det minns inte jag i sådana fall. De gick inte ur bilen heller, utan de stannade i bilen. De gick inte ut i ditt minne. Precis så du säger. Så är det. Thomas. Jag får bara fråga här. Det finns ju många diskussioner kring när första polisbilen kommer till plats. Du säger ju nu, som du alltid har sagt innan, du står där ungefär i 10 minuter, du parkerar bilen där, sen är du där i 10 minuter. Vet du hur lång tid det har tagit? Det kanske var jättesvårt att komma ihåg, men hur många minuter tog det innan Gösta Söderström kom dit med sin första polisbil? Det gick jag igenom. Vet du, han, det måste först att jag är 1:20 satt jag i bilen, va? Sen går jag ur och så pratar jag med Lisbeth. Vad kan det gå, 2,5 minuter, 3-4 minuter kanske, 4-5 minuter, så är Söderström på plats. Ja. Ja, jag har fört de här diskussionerna med Gösta Söderströms son också. Vi har diskuterat tidigare, därför jag tycker det är ganska viktigt. Du säger ungefär 4 minuter. Innan... Det där är ju väldigt svårt, vet du. Man är i den cirkusen att det har hänt sånt där. Och då ska man försöka återge tider och sånt där. Det är svårt, jag vet. Det är rätt svårt, vet du. Men jag tycker en annan spännande fråga här, tycker jag, i sammanhanget med tanke på vad som händer med media och tv. Mm. Hur kände du, Leif, när du såg att den här, nu ska vi se här, Christer Pettersson. Mm. När han går ut och säger att det är helt klart, det är Stig Engström. Vi hade åtalat honom om han hade levt. Vad kände du då? Ja, jag tänkte det. I hälsan, hur sjuk får man vara som åklagare? Ursäkta, det får man inte säga att han är sjuk. Men hur kan en åklagare komma på någonting så idiotiskt?
som att det är Skandiamannen, när jag vet till 100% att han var inte på platsen. Det är inte han som har mördat Palme. Och jag ger honom alibi. Han var ju på kontoret. Han var inne i Skandiahuset när första skottet small. Och det var det första skottet som mördade Palme. Alltså jag var ju så upprörd. Så då hade jag sagt åt dem där på Palmegruppen att kom inte och kör med Skandiamannen, för det blir skandal. Och det har det ju blivit också till viss del. Men det finns ju folk som fortfarande tror att det är Skandiamannen. Men det är ju inte Skandiamannen som har gjort det här. Hur många gånger har du varit uppe på förhör i ärendet mordet på Olof Palme? Hur många gånger har du varit där uppe? 5-6 gånger kanske. Hur många gånger har man diskuterat Christer Pettersson? Hur många gånger har man diskuterat Stig Engström? Med dig? Nej, de har väl bara vilja ha redogörelse vad jag hade varit med om. Va? Mm. Och när jag var väl på plats där frågan om när jag fick förhöret, att det var nog innan om de överhuvudtaget plockade in Christer Pettersson. Har du sett bilder Förutom på att jag, det är ju märkligt, vet du, för att polisen är ju en, ja, den läcker som ett såll till media. De tjänar väl pengar på det där. Så att jag var ju till och med på konfrontationen då med Christer Pettersson. Och då mådde jag väldigt illa. Och det är rent psykiskt så upplevde jag någonting alldeles fruktansvärt när Christer kom upp på bilden. Men jag ville inte uttala mig därför att jag levde under hot. Va? Mm. Sen läser man upp rättegångsbalken för mig. Att jag inte får yppa till någon människa vad jag har varit med om i det här konfrontationsrummet. Inte ens till din egen fru, säger jag. Sen ringer Karin Svärd från tv. Är det någon som kan Palmemordet, säger hon. Hon var ju journalist då på Rapport på den tiden. Hon ringer till mig. Leif, har du köpt Expressen? Nej, det har jag inte gjort. Det står så här i Expressen att skeva mannen var snubblande nära att peka ut Christer Pettersson som Palmes mördare. Då går de själva och läcker ut. Det är en fruktansvärt. Och även en annat tillfälle när jag var inne på kompletterande förhör. Och då skulle de ha kompletterande förhör angående min hotbild. För de byter ju spanare och sånt där. De kände inte till att jag var hotad. Och så kom jag dit och så jag kände igen en del killar där. Bland annat han som var ute på firman första gången där. Kommer du ihåg vad jag sa om kroppsspråket, sa jag. Ja, minns det klockrent, sa han. Han var sån där Sherlock Holmes-variant med pipa och grejer. Men jag så kom in i förhörsrummet och sitter två grabbar där och ska förhöra mig angående min hotbild. Och så det sägs att det blev hotad. Men då hade Stig Edlin före det här besöket tagits om för polisen att det här är helt konfidentiellt och ingenting får komma ut av det här. Det är därför Ljungqvist ställer upp. Då så sa jag det. Jo, jag blev hotad. Hur då? Ja, jag blev hotad av Astrid Thorén, sa jag. Då sträckte de på ryggen båda två. Har det verkligen blivit så? Ja, det finns ju bandupptagning på det i utredningsmaterialet där hotet går fram. Ja, då skulle de ju åka ut till min fru och fråga henne då hur pass pålitlig jag var. Då säger hon till polisen, Leif ljuger aldrig, säger hon. Det räckte för att de skulle bli nöjda. Va? Så att, och jag hinner bara komma ner och ta dörrhandtaget ut på gatan, så kommer Dagens Eko. Den så kallade skeva mannen har just varit hos polisen för extra förhör. Dagens Eko, jag hinner sätta på radio bara bilen. Va? Så, det är inte och det läcker, och det läcker, och det läcker. Tacka för att Lisbeth tappar förtroendet för allt som hade med polisen att göra. Hon hann ju knappt hem till Västerlånggatan innan det stod i Expressen vad hon hade sagt.
De lirar fel med henne där. Så att det... Lisbeth säger samma sak också. Hon litar inte heller på pressen. För allt som hon hade tänkt att berätta för polisen skulle komma ut bara några minuter efter, både i Dagens Eko, Expressen, Aftonbladet och alla andra media. Det säger hon själv. Och du säger det också. Jo, så är det konstigt att man inte kan lita på polisen? Och det är ju märkligt, vet du, men det är ju tjänstefel, va? Men finns ju meddelandeskyldighet, men det är ju sådana grejer som ska vara sekretessbelagda, måste ju vara det. Och det är skrämmande. Du kommer ju ihåg vad Olle Torje sa där angående, angående polisens misshandel av att lämna ut uppgifter om förhör som, som ska vara konfidentiella. De intervjuerna finns ju, de har vi ju gjort tidigare, så att det är bara liksom en parentes. Ja. Ja. Då är det bara, då har jag en sista fråga, och det har inte att göra med vad du har sett, Leif. Det har mer att göra med vad du, hur du tänker i sammanhanget om Christer Pettersson, just att nu har det ju skrivits mycket, många böcker, många dokumentärer och intervjuer på tv och så vidare. Men jag tänker mig då att de går på bio, inga livvakter, står och pratar utanför biografen, går över till, vad blir det? Den andra sidan, säger jag då, för att göra det enkelt, går söderut mot Ekorima, och där ska det stå någon, lägga armen på axeln och skjuta Palme. Han kan ju inte ha vetat om att Palme ska gå ur bion och vilken väg han ska gå och vilket håll de ska gå och om en taxi kommer, om de har ringt en taxi eller någonting annat. Utan ska han ha stått där av en slump och fått för sig att skjuta Palme, eller har han fått tips av någon att Palme på bio, knäppa nu när han kommer ut, för följ efter honom och så vidare. Vad har du dina tankar om det bara? Det är ren spekulation, men hur ser du på den biten? Ja, men det finns en bok som jag har gjort. Det står på texten där, den oplanerade möjligheten. Där har du det hela, alltihop. Att det var bara oplanerad möjlighet. Men som sagt, den är oplanerade möjligheten. Det är ju det att Christer då får nys om det här. När han ser att de går på bio. Och så fixar han ett vapen. Och så är han lite råhypnol och lite sprit i sig. Då blir han ju rätt kaxig, va? Och sen den här korvhandlaren. Det pratas inte så mycket om honom. Men han var ju väldigt chockad när Christer Pettersson blev frisläppt. För han var ju säker på att han såg Christer Pettersson följa efter paret Palme. Mm. Och han flydde ju landet sen. Han flydde ju för livet. Ja, det är märkligt det. Ja, det är den korvkiosken, Leif. Den korvkiosken är precis utanför kyrkogården där Olof Palme nu ligger med sitt stoft. Ligger Palme där, det är frågan om. Det var ju en som var och tittade på graven när de grävde upp då för jordfästa Lisbeth eller vad. Han hade i alla fall en film och bilder. Där fanns inte en träflisa i graven. Va? Men jag vet inte vad han heter. Men han är ju väldigt skygg. Och han är väl före detta polis, tror jag. Men han var där och filmade när han grävde upp. Och det fanns inte en träflisa. Amen. Inte en urna, det ingenting. Det är lite mystiskt med graven också. Är det ingen urna, ingenting i graven efter Olof Palme? Nej. Men jag har ju precis pratat med en kille. Jag har precis pratat med en kille som säger att Olof Palme, han blev kremerad innan han hamnade med sitt stoft i kistan inför begravningen. Det var märkligt. Det var intressant. Han blev kremerad, sa du? Innan begravningen. Ja, det brukar man bli. Ja, men alltså, tittar man på... Nej, men alltså, de brände... Nej, vissa människor läggs ju med hela kistor rätt ner i... Ja, jag menar bara att man inte kremeras innan sin begravning. Alltså... Nej, men du ska begrava sen. Och först tar man ju hand om kroppen. Där har man kremerat den så det bara blir stoft. Och sen lägger man stoftet i kistan. Kanske i form av en urna eller något liknande. Det är dit jag vill komma. Det är den information. Jag har till och med nummer på kremeringen också. Som jag har fått nu av en kille här i Stockholm, och kremeringen har skett ute i Grimsta.
om nu de här uppgifterna stämmer, vilket jag inte vet. Men... det kan det ju vara, men att inte den urnan är begravd där. Det kanske är hemma hos Mårten eller någonting. Det är någon helt annan mycket story. Möjligt att det kan vara så också. Men jag reagerar nu när du säger så här, Leif. Det var intressant information. Men jag skulle vilja fråga dig, Leif, där, eftersom du känner Claes Hedberg. Jag träffade honom i Malmö här förra veckan. Fick hans böcker och pratade med honom också. Han hävdar ju det här att det som är mysko med att det skulle vara just Palme och Lisbeth. Du säger det teoretiskt. Teoretiskt säger jag då att du har sett Lisbeth, men det skulle kunna vara en skådis, så som han då uttrycker sig. Men bortsett från hans teori så säger han ju att bevisbördan ligger på de som vill bevisa att Palme blev mördad. Finns det verkligen inga foton eller någonting från när han bärs ur ambulansen, från att de innan de obducerar honom och obducerar dem? Brukar det inte finnas foton på personer som är presidenter och statsmän och så här när de obduceras? Brukar det inte finnas bevis för att det verkligen var den personen? Ja, de brukar ju ligga på lite parad och sådär, ja. Men hade det varit nu så hade det funnits så mycket bilder som helst, för folk fotograferar med telefonen, men det fanns ingen sånt då på den tiden. Nej. Och det är väl ingen som springer ut en fredagkväll då med kameran på axeln. Ja, det jag menar på sjukhuset mer eller mindre, som liksom att de plåtarna ligger på sjukan så att säga. Jag enligt inte. Olle, min kompis Torje där, så måste det finnas bilder någonstans. Men var? Ja. Det är frågan. Det bilder måste finnas finns. Bilder. Alltså. Man bilder kan finns. Ju inte bara... Det måste ju bekräftas med bilder på något vis, och då måste de ligga. Men det är väl 70 års preskription på dem också, som håller mer för det in på sina memoarer. Ja, det... Och... Det kommer en dokumentär till. Det kommer en dokumentär i april som ett stort engelskt filmbolag har gjort. Och den kommer då att handla om Palme. Och där är Kissinger. Och så jag är med också, så vitt jag vet. Det tar aldrig slut det här. Det här kommer ju liksom... det blir väl som vi tänker på Gustav III. Det gör ju den nya generationen här. De tar ju Palmehistorien som historia. Men vi som levde då, vi har ju det som nutid. Mm. Att vi har levt i det här, vi vet det. Så det är också ingen historia än, utan det är en verklighet. Det jag frågar där bara snabbt. Du säger det kommer en dokumentär nu i april. Kommer den att komma på någon svensk kanal, eller är det någonting som streamas på engelska kanaler? Eller vet du det? Nej, det kommer på SVT. Jag har köpt den. Okej. Okay. De har köpt den redan. Så att det kommer alltså 3 avsnitt. Vad jag vet nu, det var 6 avsnitt från början, men nu blir det bara 3. Jag ska försöka ta reda på närmare. Jag ska ringa honom, han heter Sjöholm eller Sjöblom eller sånt där, som hade det svenska journalistuppdraget. Men han har ju slutat jobba för dem nu, men han har ju varit med där och jobbat fram den svenska delen. Mm. Det blir ganska intressant, vet du, för det blir ju andra ögon som ser på det, va? Mm. Man kanske vänder på en sten som inte är vänd på, och så hittar man någonting där. Det kan ju bli väldigt intressant. Och så tror jag den blir mer autentisk än vad den här 30 sekunder som ligger på. För det är ju sanslöst. Jo, det är nämligen så att jag pratar också med Claes Hedberg. Han söker också efter bilder på en död Olof Palme. Nu är det ju faktiskt så att enligt Olle Torje då, som jag också har intervjuat, så finns det ju bilder på en död Olof Palme, men de är lagda under sekretess i 70 år. Mm. Och där håller jag med dig, Leif. Jag vill se de bilderna också, så det är jättebra. Det finns ju nämligen bilder på en död John F. Kennedy, men inte på en död Olof Palme. Och varför alltså, vill man mörka det? Jag vet inte. Det leder ju till mer spekulationen. Ja, men då får ju till slut människor som tycker som Claes Hedberg. För tänk om Claes Hedberg har rätt här, att det är fel människa som de har foto på. Alltså jag bara tänker högt. Jag kan ha fel jag också. Eller jag kan ha rätt också. För att samma tanke. Du har också samma tanke. Jag tänkte det också. Jag tycker synd om Claes, men om han har rätt. Precis. Ja, och om han har rätt så är...
Men jag vet ju bara, jag kan ju bara redogöra för vad jag har varit med om och så vidare. Vi respekterar Absolut. varandra, Claes och jag. Jag respekterar hans synpunkter och han respekterar mig och lite mothugg ibland, men det gör ingenting. Jag tycker Claes är så pass klar i det vad han pratar om och han lägger fram bevis i det ena och andra. Ja, vi måste vara kompisar i alla fall. Ja, men då gör vi så här då, tycker jag. Att vi kan väl avsluta med en snabbrunda här till Matte och Thomas innan vi lägger ner för idag. Men jag vill säga så här först och främst. Att vi kan väl kanske ta en del två då där du är med, Leif. Så pratar vi vidare en gång till om du vill. Efter att den här dokumentären på SVT har varit. Ja visst, intressant. Men det här får jag leva hela med livet. Och hoppas jag lever då också. Ja, det gör du så bra. Och det är spännande, för det är många kanaler som har sagt innan, och jag har bara säga det själv, att det här med Palmemordet, det är världens mest spännande deckare som aldrig verkar ta slut. Mm. Ja, det är otroligt. Jag var ju 45 år, nu är jag fyller 80 år i år. Men du ser inte så gammal ut, Leif. Ja, men jag ser ju väldigt fräsch ut sådär. Och, ja, det tycker jag. Vad säger du, Matte? Har du några slutord från din sida för den här avsnittet? Jag vill bara tacka Leif för att Leif har gett mig otroliga pusselbitar som jag inte kan berätta för mycket om nu, med både namn och tider, som gör att jag har nu fått en mycket bra bild och nu vet jag lite mer också hur jag ska rikta in mina filter på LAC-bandet i och med att rutan var öppen och med tiderna runt omkring, och jag kan nu ganska säkert knäcka LAC-banden på lite andra sätt. Så att den informationen jag har fått idag har varit ovärderlig för mig. Jag är jätteglad och uppskattar det oerhört mycket, Leif. Jag hoppas jag får ställa lite fler frågor och snacka vidare. Även fast du var norrkis och jag är söderkis, men ändå. Jag tycker det här är spännande när man väl har börjat prata om det, va? Men annars är det ju som en våt filt över mitt liv överhuvudtaget, utav de här 39 åren som har gått. Men sen är det ju när man pratar med de som är lite sunda i förnuftet, som ni är allihop, eller på att säga, då rår man mera. Det finns ju mycket stollare. Det var ju en kille som kom in på firman, han var journalist från Uppsala, jag törs inte säga hans namn. Men jag ska bara avsluta med en sak, Leif. Du ska ju veta vem som mördade Palme. Vem var det då? Nej, det var Mårten, sa han. Det finns stollar överallt. Det gör det. Har du något sista ord, Thomas? Ja, jag har massor med sista ord. jag kan säga att jag har ju pratat med Leif, jag vet inte hur många gånger. Vi har pratat säkert 30 gånger på telefon. Och jag har gjort 4 intervjuer med dig och ett par stycken med Olle Torje också till att börja med. Och så har jag gjort 4 intervjuer med, 5 eller 6 intervjuer med Claes Hedberg till att börja med. Men det du har gett mig idag som vi inte har pratat om innan, det var det här med den gråa springande personen som springer söderut. Du ser någonting grått som du inte kan definiera riktigt. Någonting drar iväg det här. Där fick jag en ny tanke idag som jag inte tänker berätta mer om idag. Men där har du gett mig någonting nytt igen, Leif. Och sen är det ju så också att jag har ju nya program på gång där vi inte pratar bara om vem som har skjutit, utan vem som ligger bakom alltihopa. För det kan ju faktiskt vara så, om du har helt rätt här nu, Leif, om Christer Pettersson har skjutit Olof Palme, så vill jag veta varför. Jag vill veta motivet. Finns det någon i så fall som har gett Christer en påse pengar för att göra det här? Och vilken organisation ligger bakom? Är det någon form av Sydafrika-affär? Är det någon CIA-affär? Är det Ryssland? Är det baseballligan som har hjälpt någon av de här organisationerna? Eller vad ligger bakom? Om det nu är så att Christer är en ensam gärningsman, då må det vara hänt. Att det har hänt och att Christer har skjutit. Men om det är så att Christer har fått betalt, om det nu är han som har skjutit, du säger att det är han som är på plats. Det är alltså, du har säkert jätterätt i det du har sett. Jag pratar om att man kan skjuta framifrån också. Och det är de bitarna jag jobbar vidare med
allt det jag har berättat nu. Så att där kanske dyker upp saker och ting om den här gråa någonting som drar iväg upp till söderut på Kungsgatan. Där skulle jag vilja jobba vidare med det för att se om vi hittar någonting där också. Då tar vi det i nästa avsnitt och ja, man kan ju som sagt man kan ju fortsätta då med planeringen där. Du kan ju ha suttit på oxen och snackat innan och det ena med det andra och hit och dit. Och sen har vi då till slut också, som jag vill ändå säga faktiskt, till skillnad från de som dissar Claes Hedberg, jag vill ändå säga ett tack till honom också för vår träff. Jag fick hans bok Vi ett lurat folk och även en annan bok av en annan författare som är inne på något liknande. Och jag menar på att Leif, du kan ha sett precis vad du har sett och det kan finnas en planering bakom. Lisbeth kanske var en skådis, det kanske Olof och Christer också var. Men ja, som sagt, du har sett vad du har sett och jag är evigt tacksam för att du ställde upp idag och berättade. För du var där och det är, de flesta som pratade var inte där när du var där. Så att ett jättetack för att du var med idag. Ja, trevligt. Tack. Så tar vi det här och går vidare. Jag ser mycket fram emot den här dokumentären och ja, vem vet Thomas, vi kanske till och med pratar med Leif en gång innan dokumentären, men definitivt efter känner jag. Absolut, det tror jag också. Mm. Ja. Ha en fin helg allihopa, så hörs vi sen. Ha det bra. Tack. Hej, hej. Ha det bra. Hej. Ciao.